Jessica Karlsson som inför sin 20-årsdag den 26 sjöng 1000 bitar då med medskickad kassett och familjeorkestern Christers. Det var en ny version, ytterligare en version ska jag säga till 1000 bitar. Klockan börjar att närma sig 14 och det innebär det att vi ska få nyheter klockan 14. Då gör jag på det här sättet att jag läser upp de här tre korten som jag har. Och sedan så spelar jag melodin efter nyheterna klockan 14, för idag håller vi på faktiskt till klockan 15. Jag skulle vilja fira min särson Jonas Olausson i Fredriksberg, Fågelmara, som den 24 augusti fyller 29 år. Han är en glad snickare, gillar att jobba med träslöjd. Många grattishälsningar från svärmor, Nisse, Andreas, Lasse, Marie och Louise grattar också. Vi vill fira vår son Stefan Karlsson, Per Sjärde, som fyller år den 24. Det är Laila och Henning, mormor och brorsan Peter som har skickat anhälsningen. Vi vill fira vår dotter Ingela som fyller 20 år den 25 augusti. Mamma, pappa, lilla syster Minna. Önskelåten, det ska vara Ingela med Robban Broberg. Ja, som jag sa, den kommer efter klockan 14 och nyheterna. Och fram till dess så kan jag väl berätta så här att om ni vill vara med i firarprogrammet så går ni till posten och köper postens firarkort. Och skicka in korten i god tid. Nästa vecka kommer Walter Olvik att sitta här i studion och fira. Men han vill också ha dem i god tid. Så skickar ni ena delen som är färdigadresserad till oss. Och så skickar ni den andra delen till den ni tänker fira faktiskt. Jo, så gör man. Så frankerar man kortet och skickar det. Klockan är 14. Och det blir nyheter från Ekot. Planet med de hemvändande svenskarna och finländarna från Kuwait lyfte från Istanbuls flygplats 20 minuter över svensk tid. Flygtiden beräknas till 3,5 timme, vilket skulle innebära att planet landar på Arlanda strax före klockan 5. Planet som i morse avgick... Ja, men går du och rör? Kommer du spela det så? Det här kortet ska jag göra. Ja, jag rör. Ambassaden i Kuwait och flera andra omringades för några timmar sedan av irakiska trupper. Irak har ju krävt att samtliga ambassader i Kuwait ska stängas senast idag eftersom man nu betraktar landet som en del av Irak. Jag talar med chefen. Ja. Tack ska du ha. Ja. Jag heter mitt namn Åsa Kristensson. Jag ringer vad du vet med. Jag sökte Tommy Karlsson för början, han är på semester. Och jag tänkte höra hur det går här med den här fiskeindustrin, eller fiskeodlings, den här kassodlingen. Det vet inte du? Det gör jag. Lasse, telefon. Lasse. Problemet? Ja. Du har ingen alls uppfattning om det.